Jag heter Johanna och jag bor i Visby och jobbar på Gotlands museum och Gotlands konstmuseum. Okej, vad tycker du att museum bör förvara för grejer? Alltså vad för sorts föremål tycker du är viktigast? Ja, det är en svår fråga, för jag tycker ju att det ska vara museum för alla. Och det är ju svårt att bevara allas historia och visa upp allas historia, men det måste vara en jämn fördelning mellan olika grupper, etniciteter, ålder, kvinnor, män, ja, klass, inte bara de rikas föremål. Och vad vill du göra i framtiden på ett museum? Vad vill du kunna göra? Jag vill jobba på ett museum i framtiden, men framförallt så vill jag ta del av historien och kunna göra det på ett väldigt pedagogiskt sätt. Inte bara, vad ska man säga, jag vill kunna aktivera folk. Det tycker jag. Man inte bara ska titta i glasmontrar kanske, utan det ska vara aktivitet, men det ska också finnas föremål som man kan se och lära sig utifrån det. Okej, tack så hemskt mycket. Tack.